God morgon! Söndag morgon. Eller i varje fall söndag förmiddag. Klockan är väl nu kanske någonstans för 10:30. Kyrkklockan ringer nu. Jag vet inte varför de ringer vid den här tiden. Men ja. Jag var hemma och haft en riktig förkylning. Så jag var hemma nästan en vecka. Men nu har jag väl återhämtat mig så pass att jag känner att jag kan ta mig en promenad. Skönt. Ja, igår var vi ner till Hudiksvall på marknaden sväng. Det var kul det också. Jag tycker det är en trevlig marknad att åka på. Ja, vi ska kämpa på en promenad där nu. Och jag är med mig så jag filmar också. Vi får väl se hur den filmen blir så. Det kan bli spännande. Som vanligt vet ni. Det bara hänga kvar så får ni se på kartan hur jag har gått också. Och kanske kommer en film också. Vi får väl se. Har gått så länge. Precis sådär ja, snart hemma. Det blir bra precis 10 km idag. Kämpigt, men det går i alla fall. Med kameran som jag filmar med, batteriet tog slut. Ungefär 3 km kvar hemifrån. Så får vi se om det blir någon film eller inte. Nåväl, kartan kommer i alla fall. Se ut bakom ratten imorgon.